Hej, Erik heter jag. Det här är delar av teamet som gör Disconnect och vi ska börja med att visa en film. I'm a physicist. Science has been my life since I was a little girl. I've been around the world, always looking for something. Behind every corner, there was just another question. I've always felt there was something lacking, always this gap between people. I have tried everything. I never thought I would live to experience this. Mankind's greatest adventure. It's my body, my decision to connect. To transcend. Become one. Live som handlar om gruppterapi och framtidstro som går i extremer. Det handlar om personlig övertygelse, stark tro och uppoffring. Om en grupp som tänker att de ska bli de allra första blir fullständigt uppkopplade. Vi vill göra ett live som känns ganska positivt, nästan lite behagligt att vara i. Det är inte så mycket misär, inte så mycket diskbänksrealism. Men möjligen med en lite obehaglig underton. Vi kommer göra två uppsättningar. Som kommer köras i engelska. Two runs that will run in English in October, the first two weekends of October this year. This was the premiere for the trailer. Det här kommer vara ett live som är pay and play. Vilket innebär att vi kommer stå för mat och logi och allting. Det bara komma och livea med oss. Kolla speedtrailern. Kolla in vår hemsida. Kom gärna snacka med oss efteråt. Connect with us. Thank you.